klart tycker jag. Och fantastiskt att det blev precis så som Tore ville. Prins Carl Philip, excellenser, eminenter och givetvis alla vinnare av vårt kock och alla andra ärade gäster. Varmt välkomna till firandet av 40 år årets kock. Rimligtvis så borde vi skåla i champagne, men jag vet att du har lite polskt blod i dig, så jag tänker vi kör i stark sprit istället. Du är en av alla kockar idag som avslutar sitt år som årets vinnare. Och det är ju Jesse Sommerström, så kan inte du komma upp, Jesse? Jag måste ändå säga att det har varit ett helt exceptionellt år för mig. Jag har verkligen fått utmaningar, men också fantastiska äventyr. Jag har också fått träffa så fantastiska människor under det här året. Det är någonting när man får den här plattformen och får möjlighet att lyfta de frågorna som man själv brinner för. Och får gehör och också så många andra människor som är villiga att följa med. För man har en möjlighet när man vinner det här året. Och det ska bli fantastiskt att se såklart vad Desiree gör med det här året. Ja, jag har inte smält än. Inte. Alla som är här och tar över efter Jesse, vi pratar om det. Det är stora skor att fylla. Eller efter alla er såklart. Nej, det kommer nog ta ett tag att smälta. Den här jävligt unik, alla vill ha den. Thomas har aldrig fått någon, det finns några som har lyckats beställa de sista exen. Men det är bara så att du också lär dig. 95, det svåra året. Ja. En stor applåd igen för Desiree Jax! Let's get it.